här är TRB 245 från Teltonika. Det finns också en variant som heter TRB 255. Det som skiljer dem åt är vilken mobilnätsteknik de kopplar upp sig med. Den här gatewayen, den har då ett antal olika in- och utgångar, den har seriella portar, den har en nätverksport och dessutom GPS. Den har då tre stycken ingångar som kan anslutas till givare som kan vara då digitala in- eller utgångar för dig som vill övervaka eller styra något. Behöver du mäta till exempel en nivå eller ett flöde så finns det också en analog ingång att tillgå. Jämte nätverksporten så finns det också stöd för seriella gränssnitt RS-422, RS-485. Så man kan säga att det här är en enhet som innehåller lite av varje för dig som behöver en mindre IoT-gateway för att kunna publicera data. Den här enheten har också stöd för Modbus, Modbus TCP och seriell Modbus och den har en inbyggd MQTT-broker vilket gör att du kan publicera MQTT-data om du till exempel jobbar med någon IoT-plattform. Och apropå IoT-plattformar så kommer det i framtiden stöd för en rad olika IoT-plattformar som Cloud of Things, ThingWorks och Azure. Så för dig som är på jakt efter en kompakt och prisvärd liten IoT gateway. Titta in på vår hemsida och läs mer om TRB 245 och TRB 255. Ha det gott. Tack och hej.